Hej och välkomna! Ny film, nytt äventyr. Äventyret Stor Camping. Ja. Vi är på Böda Sand på Öland. Så vi kollar in den, häng med. Alltså andra gången vi är här. Det så finns andra en film längst ner typ från juli 21. Ja. Det var den första campingen vi var på i princip. Så lite har ändrats, så det får ni veta på vägen. Ja. Ja, så här åker man in. Det är två lanes. Och är man boende, som man redan har checkat in och åker ut, då kör man gräddfilen. Då kan man gräddfilen på sidan, så det är ingen cykelbana, utan man åker vid sidan om, för man har ju ett kort och kan visa kortet. Visa kortet. Här är det som gäller. Så man använder för att komma in överallt, man använder för att få gå varmvattnet i duschen. Det kostar inget extra, men just för att inte slösa på varmvatten så är det tidsbegränsat. Men det smartaste man gör är ju när man har checkat in här, det är att åka hit och så fyller man på vatten. Om man inte har det tillräckligt, nej, vi gjorde precis. Det. Ja. Så nej, vi fyller på och tömde. Så här är det två platser då. Ja, så man slipper åka tillbaka liksom som man gjort det. Ja. Men här är ordentlig platta för tömma gråvatten och så fyller man på vatten och det är latrintömning också. Men där är rejält sånt galler och sen är det dricksvatten på ena sidan, den blå, och ej dricksvatten på den andra sidan. Och sen är det en latrintömning och sen så kan man tvätta händer. Så. Och sen samma sak motsvarande på andra sidan. Och det är alltså direkt efter incheckningen? Ja, så, eller innan utfart. Mm. Om man nu är det sista man gör så tömmer man och sen åker man ut höger och så är man ute. Men vad kan man säga då? Jo, man kan säga så här, kolla, här. Där borta. Ja. Där. Stugor och allt. 1, 2, 3. Ja. Centrum. Ja. 4, 5, 6. Precis, så 6 områden. Och det är som sagt, det är Sveriges största camping. Med 1300 platser drygt någonting. Drygt 1300 platser, precis. Som har lite allt möjligt. Ja. Så det finns paddelbanor, det finns golfbanor, det finns minigolf, det finns allt. Ja. Fast inte just nu. Nej. Det är alltså, vi är här veckan innan Kristi himmel. Maj. Så är det idag, femte maj. Femte maj. Här kan man se på kartan. Så det finns en gruppträning ute, gym, yogaplatta, träningsbana, 100-skård. Driving range, paddle, tennis, motionsspår, golfbana, bullbana, arena. Och vi är då här. Och arenan är där någonstans borta. Så här är närmast bullbana och pingis. Och motionsspåret, ja, det är mål här. Sen snurrar ut i gymmet där. Precis. Här kan gå. Och då är det gratis för boende, det är ute, gym, gruppträning, yoga, motionsvård, hinderbana, boll och pingis. Paddel och tennis bokar man och betalar. Det är extra. Så där borta är golf och paddel och tennis är där borta. Ja, men där är väl golfen. Och golfen är däråt, ja. Precis. Golfbana i passage. Här kan man bara sitta och ta det lugnt och här är det väl någon yoga här. Ja, jag vet inte. Och där är det utegymmet. Rejält. Mm. Och det var ju helt nytt när vi var här sist. Ja. Och bortom det är en hinderbana. Får gå här. Ja, vadå? Fake gräset. Mm. Men ja, utegymmet. Det är nog det största utegymmet jag har sett. Med alla möjliga sorters
maskiner. Jag vet, när vi var här så det var nästan alltid folk i det. Ja. Nu är det ju inte så mycket folk här, så vi får väl se. Och det här är då nybyggt. Världens största lekplats. Ja, alltså den är... det är ganska stort. Enorm. Ja. Och sen är det lite gungor och lite... Hopp, vad heter det? Ja. Studsmattor. Hoppmattor, eller vad han heter? Ja, jag vet, kommer inte ihåg. Jag kommer inte ihåg namnet på den här. Hoppborg, men det är inte en borg. Nej, det är inte det. Luftkuddar. Och här är en damm. Som inte är till för bad. Nej. Det är bara lite mys, eller ja, vill man bada där får man väl göra det. Jag skulle inte göra det. Nej. Och, ja just det. Och vid varje område så finns det en infotavla. Men ja, det putsas och fejas och de har alltså förbereds. En vecka. Ja. Och ändå har det flyttat in så här många långtidare. Ja, de här fick ju flytta in då förra veckan. Ja, förra helgen. Och det ska byggas altaner där borta och här är också trall som är. Ja, trallarna kommer förberedd. Men inget ekipage. Så det här är område 4. Ja. Allt där med servicehus 4. Ja. Så här ser man då en karta. Så varje område har en sån här karta tror jag. Precis, så här är kvarter 4 och 5. Mm. Ser man där. Så här är vi. Just det, så är det Bödetståget, men det går inte just nu. Och sen är det då servicehus. Kvarter 4 och 5. Så det här lilla, det är område 4 och 5. Så här är 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Centrumet ser jättelitet ut. Ja. Och det är lite olika stora platser och det är lite olika saker man får. Så här är lite större platser och då ser man att det är, här har ni både el och vatten. Här finns det kranar för varje. Och på vissa så finns det till och med, det ser ut som det är tömning, men det kan det inte vara. Nej, kanske. Vissa har ju tv också. Men det är, ja, det kan vara tv, men jag vet inte om det är det på det. Det var det men på det är de här man ska leta efter. Ja. Det är de man ska stå mellan. Och ibland är de gula, ibland är de röda. Så, sådana här. Så, tofsar. Fjädra, tofsar. Så du ser, där är den. Och sen är det ganska långt till nästa. Ja. Så är det stora platser. Ja. Och där är nästa. Så här, det här är en jättestor plats. Det är liksom allt det här. Ja, precis. Där är nästa. Jag ser den där. Så där är en plats. Och de är jättenoggranna med det här med 4 meter. Ja, det ska vara... Man får skriva på en lapp till och med att man har tagit emot informationen. Så det ska vara 2 meter åt varje håll förutom vägen. Ja. Där kan jag vara kortare. Så att det, om alla har då 2 meter åt varje håll i sitt revir så blir det 4 meter mellan varje ekipage. Mm. Enkel matematik. Men vi kollar in servicehuset. Japp. Och det är stort. Servicehus 4 och 5 är mer stora. Just det, här är utedisk. Jag börjar med det. Utedisk, precis, inte utekök. Nej, utedisk. Massor med kranar. 10. 10 stycken med dubbelhorn. Så där har vi det. Och sen har vi kök. Jag kan gå här. Jag kan gå in den, ja precis. Men här är det då, vi kan och sopåtervinningen, ja. Sopåtervinningen är här. Med matavfall, hushållsavfall, det är grillkol eller aska, återbyggt grillar, det är glas, det är metall, det är pappersförpackningar, det är plast och pant. Men här är då köket. Och här kan man det också, då det är ska vi säga, 4 ugnar, 2 mikrovågsugnar,
fyra plattor. Nej, det är fler plattor med fyra stationer, okay, med två plattor på varje station. Och sen två matplatser. Ja, en grovdisk med diskmaskin. Så här kan man diska också. Så en diskmaskin. Ja, och lite två matplatser, precis. Och sen då? Sen då? Sen är det dusch och WC. Tvättstuga. Och som sagt, tvättstuga kostar extra. Tork kostar extra. Men här är det då duschar. Så här är duscharna. Just det, det är unisex. Nej, ja precis. Ja. Fast inte tvättrummen. Nej, precis. Nej. För det är tvättrum åt ena hållet, damer och herrar. Ja. Men här är en dusch, så det är inga konstigheter. Rent och snyggt. Inte så många som använt den andra sidan. Och här är det då när man sätter sitt kort så att man får varmvatten. En liten, liten skrapa. Två krokar och en bänk. Men ingen draperi, så det finns ju risk att det blir rätt blött. Och sen så vill man raka sig eller tvätta, borsta tänderna och så här, så är det tvättrummet som gäller. Så här har vi tvättrum med fem stycken olika handfat och speglar. Och sen är det speglar på andra sidan också. Och sen är det toaletter. På andra sidan. Nej, det är på andra sidan. Ja. Så här är toa. Och här står det just tandborstning. Använd tvättrummen, tack. Men här är det då tre handfat på ena sidan och tre på andra sidan. Åh, oh, jädra massa toaletter. Ja, hur många är det där borta? Sex. Och här är då själva toaletter. 12 toaletter. Ja. Så var det typ 10 duschrum eller lika många. Ja. Och sen kan man pinka här som kille. Finns det där? Får vi se vad som finns här utanför. Det är ju så. Här är det ett skötrum. Barnskötrum. Man får bara sköta om barnen här. Ja. Ska du gå in eller? Okej, jag kolla. Nej, vi har inga barn så vi får inte gå in där. Nej. Och här är det, det som står öppet är latrintömningen. Så det finns en latrintömning i närheten. Och ja, det är rent och snyggt. Inga konstigheter. Titta, man kan till och med hänga upp sin kassett. Eller något. Och sen finns det handikapprum. Kan du öppna det? Ja? Jag tittar. Nej. Och här finns det vatten som man kan ta. Fylla på. Står H2. Vad finns det här då? Det är nog bara städskrubb eller något. Städskrubb. Och sen. Här var det inget. Frågan vad som är där liksom. Ja, det borde finnas något samlingsrum av något slag. Tvättstuga tänkte jag. Ja, det kan det nog också finnas. Stort. Ja, här är tvättstugan. Ja, just det. Och här tror jag du inte får komma in. Jag tror att du måste ha. Jo. Här kommer vi in. Ja, alltså, du blippar och så får man ju betala och så betalar man ut sig. Ja, just det. Så här är det 1, 2, 4 torktumlare och 4 tvättmaskiner. Och det kostar 90 spänn att tvätta och 70 kronor att torka. Mm.
Och här är det då på fyran. Och då man ser inte vattnet. Man ser sanden. Men man ser stranden. Mm. Men du ser det, där är det sanddynerna. Sanddynerna där borta. Mm. Ja, nu går vi ändå prata om stranden. Så. Vi går ner till stranden först. Och nya strandbryggan, nej, strandbaren heter det. Mm. Som är nyrenoverad för i år. Beach Club. Precis. Alltså det ska man ju säga också, att Bäda fyller 30 år i år. Ja. Mm. Så det händer jättemycket just i år. Inte kanske precis när vi är här, men i sommar. Ja. Som det är vecka 26 eller något så här, då sätter liksom hela jubileumsåret igång. Ja, ja på sommar. Ja, precis, sommar. Ja, som sagt, det är väldigt... Det är som går runt på en öde... Vad heter det? Nöjespark. Ja, lite så. Det här är alltså Vattenlandet. Som... Jag vet inte om det kommer vara öppet. Nej, det är nog lite kallt, men man vet inte. Nej. Blir det riktigt fint? Och här är Youth Camp. Så här kan ungarna leka och ha sig. Allt det här tror jag, Vattenlandet i alla fall, det kostar extra för att komma in på. Och som boende har man då rabatt. Men jag har ingen aning om, som sagt, om det kommer vara öppet nu. Det är lite kallt. Mm. Ja just det, 200 stränder finns det. Ja. Inte där vi går ner nu. Nej, på varsin sida. Längst ut på kanterna. Ja. Men här går man då ner till stranden. Här har de ställt alla bodar över vintern. Ja, lite så. Men här är det alltså fullt med folk på somrarna. Det kommer nog vara ganska mycket folk på... Nästa helg. Ja. Ja. Just det, här är lite... Historia. Nej, liksom målen. Ja, men det är historien också. Man ska utveckla poolområdet. Lekpark i centrum har de, i ankomstare har de. Ja, de kanske ska göra om den. Den ser lite flashigare ut där. Strandtorg och klimatneutralt hotell med en beachwalk. Ja, det hotellet blir väldigt spännande att se hur det blir. Hur de liksom kan få det att passa in i miljön. Ja, man inte sticka ut nu. Nej. Men här är lite toaletter. Och väldigt mycket cykelställ, cykelställ, cykelställ. Man får alltså inte cykla inne i centrum. Eller åka sparkcykel eller skateboard eller något annat. Så ja, Bädda och här är de uppe 10-18 i vanliga fall då. Mm. Här ska vi se. Dagens lunch, chicken panang. Ja. 149 kronor. Så här är Bädda Beach Club. Mm. Kommer de ha då, öppet. Här sitter det folk. Ja. In och kolla. Så vad har de för öppettiden nu? 12-17. Ja. Måndag, tisdag, sen 12-21. Onsdag och lördag. Ja. Precis. Så, ja, jesus det. Här är det nytt fint. Så här, ja, verkligen. Luktar fortfarande nytt. Så här är det. Baren. Lite kantiner. Ja, men titta här, det är faktiskt buffé. Ja, nej, man kan slänga ihop. En sallad. Ja, det är en sallad, ja, precis. Ja. Det är nog salladen till maten. Ja, kanske. Och så sitter man här med det här utsikten. Det känns som man är liksom i Skagenhållarna. Ja, precis. Lite så. Så riktigt. Nej, det var riktigt fräscht. Här måste jag ta en bild. Och här är lite häng som man kan sitta. Och ta en öl eller en kopp kaffe eller något fika. Och så en liten lekhörna för barnen. Bara komma in här och ta en fika. Det är ja, jag säger det. Det är, ja, precis. Det blir bra det. Liten trapp. Mm. Måste vi se vart trappen leder. Ah, här håller de på att snickra fortfarande. Ja, mm. Ah, just det. Här. Kolla in. Så här kommer bli... Soldäck. Soldäck. Så just nu är det inte färdigt, men det kommer vara färdigt i sommar. Ah. Så här kommer bli läckert. Och sen ute där också. Vi kommer fortsätta att bygga. Som sagt, inte riktigt klart.
Så häftigt. Ja, men här ser man ju verkligen hur lång stranden är också. Ja, ja verkligen. Ja, just det, där är gamla beachhänget. Här ser man vattenlandet, hur det ser ut. Lite bättre. Mm. Med sjöröverskötta och vattenrutschkanor. Så här är det då. Ja, just det, fortsätter det där att byggas. Så det kommer utökas utrymmet där för beachhäng. Ja, precis. Rejälantan. Mm. Och så andra sidan. Och på somrarna kör de ju liveband här. Ja, precis. Så trubadurer till, och ja, precis. På alltså after beach. Ja. Där vid 4-5 tiden. Och sen går man ner till stranden. Nu ska vi få sand i skorna. Men ja. Så där är strand åt ena hållet. Och här är strand. Åt andra hållet. Åt andra hållet. Och det tar liksom aldrig slut. Kan fortsätta bort. Ja. Till norra udden. I princip. Det är sandstranden där bort dit. Här kan man gå. Ja, kan verkligen. Gå. Så där ser det ut då. Ja, fortsätter ner till centrum. Så, som sagt, jag var förbi. Från stranden så går man förbi Youth Club. Det är huvudgatan liksom. Ja. Och sen, och så här innanför här då. Är det cykelförbud. Och här finns det en minigolfbana. Äventyrsgolf. Alltså så har de lite aktiviteter i parken, youthcampen. Lite tävlingar och lite sånt där. Boende gäster med band 0 kronor. Dagsbesökare 50 för turneringen. Ja, men entré bara 0 liksom, om de bara ska komma in. Aktiviteter 20 kronor styck. Okay. För de som är boende. Nej, dagsbesökare måste det vara då. Ja, precis. Ja, ja just det. Ja, precis. Besökande till 0 aktivitet 20 turneringen 50. Sen vet man inte när det här sätter igång. Liksom. Nej. Men det är väl juni antagligen. Mm. Alla åldrar, sen är det lite extra aktiviteter för från 12 år. Men det kanske står i bladet där. Kanske det. Ja. Som vi fick. Vi kan kolla. Vi uppdaterar. Men som sagt, ingår i boendet om man bor här. Ja. Så det kan ju förklara lite grann av priset på sommaren. Kan ta ett, ja, men just priser. Ja, precis. Man får väldigt mycket. Ja. Men som sagt, minigolf och då är det billigare just det, för här om man bor. Schema 25-33. Ja, precis. Ja, det är veckan. Ja, midsommarveckan. Ja, mitten av sommaren. Ja, midsommarveckan. Va? Midsommarveckan. Ja, ja. Inte mitten. Jag tror du sa mitten på veckan. Nej, midsommarveckan. Ja, ja precis. Ja. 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 Så här är det då för barn. Bödeshus. Ser ut som de har gått bärsäkra gång där inne. Det kanske de har. Här är pantstationen. Ja, just det. Och Böda sandsbanan. Precis. Så här kan man hänga. Och här är det, kommer någon form av food truck. Eller något, jag vet inte. Ja, jag kommer inte ihåg vad det var förra året. Men det står var... där, we care food. Det här kommer ihåg. Man vet inte riktigt. Nej. Hej. Och här är food market. Så då kommer man kunna äta. Ja, men här är ju jättemycket. Så här är ju ICA. ICA. Ja, just det. Här är ju vad som kommer hända. Här har du ju för incheckade gäster. Och då är allting det här gratis. Precis. Och det är... Det är ganska mycket man får. Konditionspass, det är aldrig träning och bodhus. Ja. Tävlingar, gruppaktiv, barnteater. Jag står på morgonen, Crazy Karaoke Central. Ja. Mm.
tema quiz, quizar, ja. Nintendo tävling, minidisco, teater, styrkebass. Ja. Yes. Och som sagt, det här är en food court, så här har ni Ica. Snabbmat i form av burgare, halloumiburgare, gyrostarik, chicken nuggets. Där borta är det glass. Här är det centro, så är det pizza och lite sånt. Och så Ica som är öppet redan nu dagligen. Ja. Bank och mat. Så här är pizza takeaway som man scannar och betalar. Och så är det lite butiker som kommer, jag vet inte vad som kommer öppet. Nej, och Böda har ju en egen app också. Och den kan man ju beställa mat i och sådär. Och koll på vad som händer och sådär. Här är någon sån här turistbrandbutik. Precis. Och här är det hårsalong. Ja, men det här var ju spat då. Ja, just det. Det kan det ske det. Ja, de är öppet. Kristimmel, ja precis. Sprin och fransplock och grejer. Ja. Och här är bageriet. Vet ej om den kommer öppet. Nej, jag tyckte de sa det, men vi får väl se. Och det sista här är godisbutik, tror jag. Är inte det här va? Jo, jag tror att det var det. Det var det förra året. Ja, det ser ut så. Ja, precis. Precis, det är godisbutik. Ja. Och här är område 3. Precis. Så här kan man ta en paus också. Ja, så här är område 3, en massa stugor och sen... Fortsätter det bara med 2 och 1 längst bort. Ja, vi ska ta ett varv runt hela. Med snabbspolning så får ni se hur det ser ut. Först behöver vi energi och middag. Ja. Och här... Vi glömde visa en grej. Underhållningen. Så här var glassen. Och här är underhållningen, precis scenen. Så här är lite underhållning. Och det här Tobbe har sina träningsveckor sen... Let's Dance Tobbe. Ja, du får inte säga Tobbe. Tobias Karlsson. Ja, precis. Let's Dance. Ja. Han är här en vecka i sommar, varje sommar. Ja. Och så har han träning här, dansträning. Ja. Närbild av... En enorm lekplats. Alltså det är galet. Vilken dröm för ungar. Ja, verkligen. Man blir perplex, vart ska man börja? Ja. Men bäst är att börja i ena änden och sluta i den andra. Här är kanske lite för mindre barn. Mm. Här är lite mer avancerat för större. Jag vet inte. Jag skulle ju inte åka den där än som jag var ett stort barn. Då tar vi ett varv runt området. Och börjar i mellan 4:an och 5:an. Ja.
Ja, då har vi gått ett varv runt. Som jag sett, det tog 30 minuter knappt. Det går fort. Ja, då gick vi snabbt. Ja. Det är stort, det är jättestort. Ja. Så en halvtimmes rastpromenad kan man få bara gå runt hela området. Men ja, vi har tagit reda på lite saker och det var, vill man komma åt handikapptoaletten eller familjerummet? Precis, då säger man till så blir man uppgraderad. Man får det, den tjänsten så att säga. Då kan man låsa upp de dörrarna så inte vem som helst kan komma åt det. Men jag tror vi ska poängtera också att på bilderna nu så ser det ju väldigt tomt ut. Och det är alltså mitten på maj. Ja. Så det är andra helgen som det är öppet. Och alla de här platserna kommer ju att vara fulla om en månad eller något. Ja, 6/6 sätter igång riktigt på riktigt. Precis. Men sen är det ju hela sommaren, liksom efter midsommar som är grejen. Och duscharna, jag sa ju att man blippar så får man varmvatten och här är det faktiskt inte så. Man blippar så får man vatten. Och jag vet inte om jag dubbelblippade eller vad jag gjorde, men det räckte jättelänge. Mm. Så han liksom skölja av med, fåla in med och skölja av allt. Sen tog vattnet slut, så det var säkert 5, 6, 7 minuter. För jag stängde av emellan också. Ja. Så att inte batter ska rinna eftersom vi ska spara på vatten här. Men, ja. Och jag kunde inte stänga av emellan för det var pulserande vatten. Så antingen var det skållhett eller iskallt. Ja. Så jag fick ju försöka ha den där perioden emellan. Ja. Så jag kunde inte stänga av för då vet fanken vilken temperatur jag hade fått. Utan jag fick ju hela tiden kliva ur och kliva av. Så det blev lite knepigt. Och jag hade perfekt, det var samma jämna temperatur. Jag vet inte om det är tiden, jag duschade på kvällen, du duschade på förmiddagen. Det är inget folk duscharna. Här så det ska inte spela någon roll. Direkt. Men ja, men annars så, det är jättefint, det är fräscht, det är välstädat, det är... Ja. Allting är funktionellt. Sen visst, är det 1400 pers här och alla använder toan alltså, så ibland blir det ju stopp eller det blir, tar tid eller något sånt där, så blir det ju. Mm. Men det får man ju ta. Ja, men det finns ju så många servicehus. Det är ju 6 områden och det finns lika många servicehus. Ja. Och sen finns det toaletter precis överallt i övrigt också. Ja. Så. Men ja, det är en stor camping, Sveriges största. Men den är trivsam. Det är inte alls det där som man ser på tv. Nej, det är ju tillskruvat gånger 50 typ. Alltså just nu är det ju jättelugnt här. Ja. Förutom alla hundar alltså, som gillar man inte vara just mitt i säsongen. Alltså, det här är ju, alltså är man som vi två då, ensam utan barn, då är inte det här för oss mitt i sommaren. Nej. För det är för ungarna. Däremot nu. Mm. Absolut, för då får man ju bra pris. Just nu var det 250 kronor natten och man måste då boka 2 nätter, så 500 spänn. Så det är billigare än vissa ställplatser här på Öland. Mm. Så Byxelkort kostar ju 300 med el och här per natt och här kostar det 250. Mm. Så, men just på sommaren så är det ju till för familjer. Ja. Här finns ju allt. Just nu är det inte allting öppet. Nej. Men, och inga aktiviteter heller. Jag måste säga så, alla mina fördomar kom ju på skam förra gången vi var här. Ni kan ju se den filmen nästan från början. Där ligger det en vi länkar film. Den. Ja. Och alla fördomar jag hade, de fick ju flyga all världens väg. Men jag måste säga att jag uppmanar alla som har fördomar, som absolut inte vill åka hit, att åka hit. Ja. Men kanske inte i juli. Nej. Kom hit i försäsong, innan midsommar eller på hösten innan de stänger. Ja, precis. För det, ja, jag blev överbevisad och jag var grovt negativ. Alltså det fanns nog inte många som var så negativa till börda som jag var. Men jag fick på käften kan jag säga. Så det är en utmaning till er. Det är bara komma hit om ni tycker det här är det värsta ni kan tänka er. Ja, så tack för att ni har tittat, så syns vi snart en ny film. Hej då! Hej då!